precis varit och handlat på Coop. Så går man ut. Så står det jävla Migrationsverket här. Vad fan? Är det en jävla fritidsgård där eller? Då har man precis varit och handlat på Coop. Så går man ut. Så står det jävla Migrationsverket här. Vad fan? Är det en jävla fritidsgård där eller?